är det nära. Där drar vi iväg. Start höger 4 mellan träd till vänster 2, halvlång Nyper 40. Höger 4 minus öppnar och Nyper 4 plus över krön. Nyper 4 plus här över krön 30. Kort höger 3 minus för 100. Höger 4 till vänster 4 minus över krön 30. Pass upp vänster 2 över krön. Vänster 2 över krön i höger 5 över krön och sen vänster 2 igen. Vänster 2 och höger 3 över krön, sten inner på 150. Och där fram har vi höger 1 i vägskäl, hinder inner. Höger 1 i vägskäl, hinder inner. Sen är det vänster 4, dubbelvarning 60, höger 1 mellan stenar. Här kommer ju din sväng. 40. Krön höger 5, sten ytter, vänster 2 plus nyper över krön. Vänster 2 plus nyper över krön till höger 5. 150. Vänster 4 minus över krön 50. Där är vänster 4 minus över krön 50 och sen vänster 2 nyper omgående öppen höger 1. Vänster 2 nyper omgående öppen höger 1 över krön 50. Sen är det vänster 3 minus sten inner. Vänster 3 minus sten inner och sen höger 3 minus. Och sen är det öppen vänster 1 i vägskäl. Höger 3 minus öppen vänster 1 i vägskäl. Aj, aj. Höger 2 plus nyper något över krön till öppen vänster 1 i vägskäl. Öppen vänster 1 i vägskäl. 150. Det är ju din sväng. Igen. 150. Vad många svängar här inne. Höger 6 över litet krön. 60 vänster 5 minus till höger 5. Till lång nyper något till vi mål. 120. Det är bara att stå på. Va? Nej fan, det gick ju bra tyckte jag. Ja, jag tyckte det med.